Ersättaren till den diskuterbart fula 156 och en av de första modellerna att få ett gäng av General Motors motorer. Alfa Romeo 159 var viktig för det italienska märket. Måhända tidigare modeller hade den beryktigade italienska kvaliteten med urdålig elektricitet, men det besatte ändå något unikt. Tyvärr räcker inte endast design och ända in i döden för alfa-mentaliteten att sälja, och Fiat var ruskigt medvetna om detta. Därför var 159 mer betydande än många förstod. Ny, frän, designad av Giorgetto Giugiari och ett swing uppåt med kvaliteten skulle öka försäljningsstatistiken. Tung reklamering för vad öppningsscenerna i James Bond, Quantum of Solace skulle också hjälpa till att få folket att vända sig till den nya 159. Och vi sålde den, men det lämnade inte ifrån sig ett märkvärdigt avtryck, i alla fall inte enligt mig. Det är tydligt att det som har en idag är mer entusiaster än brukisar. Därför går vi över till denna skapelse, en 159, årsmodell 2012, en av de sista tillverkade, och ägaren, ja, det är Rasmus. Ja, hej! Mitt namn är Erik, jag kommer från Honest Car Reviews och jag har fått möjligheten att få köra Rasmus Alfa Romeo 159 och vi kan börja med ditt fullständiga namn. Ja, Rasmus Andersson heter jag och jag är 20 år gammal då, kommer ifrån Skånetrakterna. Och jag kör då en Alfa Romeo 159 med TBI-motorn. Precis. Och hur länge har du haft bilen? Drygt ett år ungefär. Ja. Köpte den i sommar förra året. Ja. Och jag antar att den inte har varit helt en italiensk bil. Så det har varit några saker som kanske inte har fungerat när du köpte den, tänker jag. Nej, precis. Som var bra. Jag berättade här lite innan om en historia att 5 dagar efter jag hade kört och köpt bilen och ägt den så rasade turbon direkt. Och inget laddtryck, verkligen. Så jag började felsöka som idioten man är ju här och började byta sensorer tills jag insåg att nej, men det är nu turbon som gått. Så efter ett par veckors slit så var turbon bytt också. Ja, och vad fick dig att snöa in dig på Alfa Romeo och just 159? Alfa Romeo var ju mest det här med gemenskapen. Men kring 159 specifikt så måste det vara ett utseendet som lockar mig först. Verkligen. Och ingen 156 då blev det? Nej, de är lite äldre bilar. Jag sökte mig ändå efter en lite modernare bil. Och prisklassen som dessa ligger i och just utseendet för hur mycket bil man får för pengarna, så tycker jag dessa är helt perfekt. För man vill ju sticka ut lite och visa sin personlighet i bilen. Så jag tänker att 159, ja, den utstrålar rätt bra. Och vad har du gjort med den? Jag har gjort bytt lite delar överallt egentligen. Det första jag gjorde, eftersom det här är min första turbil, är att sätta öppet luftfilter på den så han pyser lite trevligare. Sen även downpipe utan katt installerat på den så han kan andas lite lättare. Senare kom även en ordentlig mappning göras på den. Lite höjt laddtryck gjort. Bakre dämparna är också ersatta mot raka rör. I helhet på inredningen så har jag satt en dubbeldin-stereo med Apple CarPlay och Android Auto. Okej, så den är moderniserad helt enkelt? Lite så för att vara lite trevligare att köra i vardagen. För jag pendlar faktiskt med den här bilen till jobbet. Ja, då är det väl lite... en av de få som gör det i Sverige kanske, jag vet faktiskt, inte. Faktiskt, även på vintern. Faktiskt, även på vintern. Ja. Och vad är framtida planen? Är det att sälja den eller förbättra den eller vad för någonting? Jag hade ju redan framtidsplanerna lite med att sälja den.
för ett par månader sedan. Intresset fanns inte riktigt där med tanke på köparna under en vinter. Så planen är väl att behålla den och försöka fräscha upp den del för del, ta bit för bit av saker som går sönder här efterhand, men faktiskt fräscha upp han så att han blir mer som sitt originalskick när han rullar ut från fabriken. Såklart med lite förbättringar. Ja, då, va? jag gillar verkligen att underhålla bilarna så man får ta steg för steg, helt enkelt. Exakt, och det är imponerande. Vi har en yngre kille som ändå bryr sig om the heritage som man säger. Ja, det känns väl bra. Och det här är då min recension av Alfa Romeo 159 med 1,75 liters turbomotorn. Och det första man märker är att ettan är väldigt tight. Och kopplingen är faktiskt väldigt lätt att hitta dragläget i. Och turbon låter såklart mer på grund av downpipen och de raka rören. Fast den är inte helrakad, men den låter ganska mycket ganska mycket basljud. Låter dock mycket bättre utifrån, men det är ett jäkla bra sång i den. Och sexan, den har en sexa precis. Nu är femman och den ligger på runt 2000. Så känslan av att den funkar att penna med sexan verkar inte vara något problem. Jag har hört av ägaren som säger att den drar runt. Hur mycket drog den? Ja, jag kör mycket stadskörning, kanske 80% stadskörning, 20% landsväg. Då ligger han strax över litern. Okej, så det är en törst igen. Ja, men jag körde 35 mil ner från Kungsbacka till Skåne så kunde jag nog få ner den under 08. 08, det är för en bil som är med högre tryck så är det ganska bra. Och ändå så har du ju en infotainment-skärm, eller vad man nu ska säga, i mitten mellan mätarna, vilket har ju fortsatt komma till nyare bilar. Och så gör vi en liten rundpall här. Det låter som bra. Yes. Och här känner man verkligen att ratten är väldigt tung och man trycker upp precis och sen bak. Den har faktiskt backhjälp, eller start i backhjälp, om man kan säga det. Så den håller liksom där stilla i backen en litet tag. Det är faktiskt riktigt smidigt, men ändå kopplingen, den är väldigt lätt. Lite svårt att avgöra när den tar dock, men den är mjuk. Den är väldigt förlåtande, känns det som, i kopplingen i alla fall. Så rullar vi på lite grann här. Och 200 hästar i grundutförande. Och nu så kanske den levererar 220 kanske. Ja, frågan 0,4 mer bar i tryck, så ja. Det är väl närmare 30-40 hästar mer skulle jag uppskatta. Precis. Inte mer så. Men turboljudet när man släpper är helt klart det man märker av mest och som man känner av. Men det är mycket basljud in i kabinen. Men en riktig känsla. Och styrningen som den var tung innan, nu har den blivit lätt. Och den pekar verkligen dit man vill att framvagnen ska peka. Det blir lite lätt. Men man ligger här i en viss hastighet, 100, och det känns inte mer än köra i 70 här, för den hanterar verkligen svängarna. Den är stabil, den ligger på vägen. Det enda som jag skulle kunna klaga på är väl växellådan som inte är så tight, som lite kortare slag har varit ganska bra. Och det är ganska känt att växellådan är just akilleshälet på den här bilen maskinellt. Men också
också turbon som har bytts av ägaren tidigare. För lite dåligt dragna oljekablar kan göra att oljan blir väldigt varmt i turbon. Framvagnen byter tag. Och Brembo-bromsarna hjälper till. De är lite varpade, men de byter verkligen till. Och känslan är total. Ja, det är en riktig känsla. Ja, Rasmus har faktiskt köpt ett fint exemplar och faktiskt trimmat den till väldigt smakfullt trimmat den, inte allt för mycket. Det är väl många Alfa Romeo ägare och forum som gillar det här med att det ska vara ganska originalt. Ja, det har väl jag också förstått under mitt års ägande av Alfan ändå. Du har fått lite hat eller? Inte riktigt, nej. Men jag tror många gör mycket ansikten åt det. Men så länge man håller på en lagom nivå och en sofistikerad nivå. Ja, det är väl yttre som folk. Om det hade ändrat yttre så hade folk klagat mer. Ja, precis. Men i helhet tror jag ändå, oavsett så är det en Alfa. Jag tror att folk uppskattar att man visar att man kör det. Ja. Så namnet hört. Ja, så är den här jämförbar med en daglig bil. 100% till känslan av körningen. Alfa Romeo gjorde något rätt med 159an. Särskilt det här för det här med sportchassi och bromsarna till exempel och sidokjolar bland annat. Som verkligen chassit är styvt, men den är inte obekväm att åka med, definitivt inte. Det är ju som sagt ägaren pendlar till och från jobbet, vilket säger ganska mycket både i vinter också, men det är också lite gör att det blir lite rost. Framvagnen är i stål och det har väl tydligen redan börjat rosta lite grann. Enligt ägaren, vad jag förstått. En vanlig problem med 159. Exakt. Det är motorkåpan som sitter under brukar oftast få lite vatten och salt att samlas och börja gotta till sig där. Yes. Men nyinstallerad digital skärm höjer verkligen modernheten så att säga. Den är ändå en 2012 års modell och jag skulle jämfört med många med analoga mätare, såklart det här med riktade mätare är väl lite old school, särskilt det får lite vibbar av Supran i termer av hur allting är lutat mot föraren. Så är det mycket, alltså det har inte tappat så mycket och det får faktiskt ge lite cred till Alfa Romeo. Jag skulle faktiskt påstå att i vissa fall så många av andra motorerna var faktiskt från General Motors nu när de blev FCA-koncernen. Och ska man sammanfatta den här 159 är att den har faktiskt hållits väl. I och med att det är en sportbil försöker vara, men samtidigt försöker vara bekväm och behaglig och lite långdistans cruiser så att säga, så försöker den vara lite av allting. Och jag skulle påstå att den mer riktar sig åt det sportiga hållet, särskilt med de modifikationer som Rasmus har gjort, eller ägaren har gjort. Sätterna är ganska tajta och styrning är väldigt direkt, så man får fokusera en del när man ska ta kurvorna och var man ska placera bilen lite grann. Men definitivt så har den är större än den 56an och du har ganska mycket mer benutrymme där bak, så du är inte så himla klämd. Jag är 187 cm lång och jag får faktiskt plats där bak, vilket är ganska imponerande. Men ett pris på nu som har fallit ganska mycket sedan originalpriset ligger på en i ganska bra skick, okej skick, ligger på runt 80 000 och det är 156 som börjar nå kultstatus och det kommer faktiskt 159 göra så småningom, trots allt den inte har en särskilt superkänd motor. Den har ingen busmotor i sitt modellsegment, vilket är lite synd, men det tog ju faktiskt emission-toleranserna koll på tyvärr. Men 159 är ju på något sätt, den höll länge
Och den är på något sätt den sista generationen av när Alfa var Alfa, skulle jag påstå. Den nya Julia har ju såklart ett Alfa-DNA som den har fortsatt efter 159 och 156, men det är något klassiskt med 159. Ingen snack om saken. Och med det sagt så måste jag säga att min tid med den här 159 börjar nå sitt slut. Det är vackert här, Sverige, solnedgång snart, det är vår. Och jag kör en Alfa Romeo på en slingrig väg i Sverige. Alltså det är svårslaget. Det är väldigt svårslaget. Och jag har förstått att äga en Alfa Romeo, det är något speciellt. Det är inte alltid lätt, men när det väl är rätt och det funkar, då är det något magiskt över det.